man inte ska Ni har skapat ett alternativt fredspris. Och varför gör man sånt när det finns fredspriser? Ja, det är därför att vi har läst en bok. Och allt föll på plats på något sätt. Och den här boken var skriven av en jurist från Oslo som heter... Heffermel. Vad heter Fredrik Heffermel. Och där framgår det att han har undersökt vem som har fått Nobels fredspris genom åren. Varje år beskriver han denna människan. Och hur passade det, denna människan som har fått priset, hur passade det in i det som Nobel hade skrivit i sitt testamente? Vad ett detta fredspriset, vem detta ska gå till, vad det ska omfatta. Och nästan ingen av alla dessa som hittills har fått det priset, de hade kanske förtjänat alla möjliga pris, men inte just det fredspriset, därför de talade ingenting om avrustning, om förbrödring, ja just det, allt sånt som står så tydligt i testamentet. Och vi blev så imponerade av det, men också väldigt förbannade. Och hans vägnar också, ska jag säga. Så det, nej, vi måste göra någonting. Nej, men vi startar vårt eget fredspris. Yes! Sagt och gjort. Och hittills har vi nu lämnat 7 först pris. Och 3 kvinnor som har varit, de har väntat nu i ett års tid redan för att få det priset. Då blir det 10 till slut. Men det första priset, vem tänkte vi i första hand till? Det till? Vem det gav vi 2013 till fredsforskaren Jan Öberg. Yes! Så ja, då självklart. Då förstår vi den låga kvaliteten och bedömningsförmågan i utbildningsprocessen. Nej, vi vill också betona att allt igenom vårt fredsarbete under tiden i Göteborg i 8 år, då höll vi kontakt med fredsforskarna där. Björn Hettne var en god kamrat till oss och vi lärde oss mycket där. Hade mycket utbyte av samtal med dem. Så att hela tiden så anser vi att en folklig fredsrörelse måste hålla kontakten med fredsforskningen. Måste veta vad det handlar om och lära sig allt som kommer fram. Så det var viktigt. Men just det fredspris som vi då delade ut först, det hette Folkets Nobelpris för fred. Då fick vi en artig påminnelse ifrån Nobelstiftelsen i Stockholm att det är patent på detta namn med Nobels fredspris. Så det kan vi inte ta. Därför döpte vi om det därefter till Folkets fredspris i enlighet med Nobels testamente. Och det tyckte vi nästan var bättre, därför att då visade det ju att det andra priset inte är i enlighet med hans testament. Så, men alltså, han har 3 huvudkrav. Att den som ska få priset måste ha arbetat för fredskongresser. Anordnande av fredskongresser. Och numera säger man ju kanske fredskonferenser. Och förhandlingar. Det andra var förbrödring mellan folken ska vara ett viktigt mål. Och det tredje var minskning av stående arméer, vilket är detsamma som nedrustning. Så av alla dessa, tänker Henry Kissinger, vad har han gjort för detta?
Ingenting. Han har bombat Vietnam och Kambodja och allt som går. Men vem, vad har Jan Öberg gjort för detta? Ja, jag har bombat för lite till att få ett sånt pris. Han har helt gått in men för detta pris har vi varje år till vår utdelning av detta pris i första veckan i första lördagen i december varje år. Så har vi inbjudit både Nobelstiftelsen i Stockholm och Norges fredskommitté. Ja. Fredskommittén i Norge. Och ingen har naturligtvis kommit, för de har ju så mycket att göra med förberedelser för det kommande fredsutdelningen i Stockholm och Oslo. Du menar Nobels kommitté i Oslo? Oslo, ja. Nobelkommittén ja. Men de har tackat dock och bara ursäktat sig att de hade ju så mycket men att göra. Men kunde inte komma. Det är ju inte så utan vidare att de har sluppit undan. Med hjälp av Fredrik Heffermehl har vi ställt upp och undertecknat anmälan, polisanmälan, som har gått både till Norska fredskommittén och till Nobelstiftelsen i Stockholm. Mm. Att de inte har tillsett att priset har följt testamentet. Det är alltså en grov förseelse. Den som har lyssnat på detta var Länsstyrelsen i Stockholm som tillhöll Nobelstiftelsen att se till att Nobelkommittén i Norge följer principerna när de utser pristagare. Däremot har inte Nobelkommittén i Norge reagerat på något sätt. Och detta föranledde en polisanmälan i Norge. Men polisen i Norge ansåg inte att det hörde till deras område att ta upp det. Och det kan man ju fråga sig hur korrumperat det är egentligen. Men det är alltså frågan om detta att hålla upp en kommitté på det mandat, den stadga, den fundat som de har. Ja. Men det är ju så att Alfred Nobel, han tyckte väl på sin tid medan Norge var i union med Sverige att Norge skulle ha något att förfoga över vad gäller Nobelpriset. Ja, så därför fick de då fick de på sin uppgift att utse en kommitté som skulle välja Nobelpristagare. Men då utsåg de helt enkelt olika partiers företrädare i norska stortinget. Och de är helt amatörmässiga. De vet ingenting om fredsforskning eller fred överhuvudtaget. Och är alltså inkompetenta att dela ut det priset. Lika inkompetent som om de skulle dela ut priset i kemi eller litteratur. Just det, det var det jag tänkte säga. Men det har pågått alltså en hijacking av detta att Nobel säger att det ska tillsättas en kommitté av experten på fred, men inte att den kommittén ska bestå av parlamentariker i norska stortinget. Alltsammans är helt... Så det där har ni genomskådat fullständigt. Ja. Hur delar ni ut det här priset? Alltså vad är ceremonin? Är det lokal Nobelmiddag har jag för mig? Ja, vi delar ut det. Mestadels har vi gjort det i min gamla skola. Ja, i Olas gamla skola. Men i år, eller förra året, när Gudrun Schumann, Maj Wechselmann och Berit Ås skulle få det tillsammans, tre kvinnor tillsammans. Vi tänkte, vem vet hur länge vi orkar med det här? Det är lika bra, vi tar några fler med en gång. Och dessa kvinnor tycker jag är så välförtjänta. De kompletterar varandra. Ja, det gör de verkligen. Så nu, nu har vi sedan mer än ett år tillbaka fått corona. Nej, vad är det för Folkets hus här i Ellös? Ja. Och det Folkets hus är väldigt stort. Där finns ett piano, där finns plats för säkert 150 pers. Ja. Så att, de första har redan anmält sig även i år. Ja. De hade anmält sig förra året, men nu i år igen och hoppas nu på det bästa att den 4 december då är alla välkomna och vi ställer till med stort kalas och i bästa fall kommer First Aid Kit att sjunga för oss. Mm.
Vilket vi inte vet. Vilket vi inte vet säkert. Det har ju också typiskt innehåll att det hålls i en Nobelföreläsning av den. Absolut, som ja. Jajamensan. Och alla... Så ni följer i viss mån alltså ja, proceduren samma som i det officiella. Ja. Och maten som serveras vet jag görs lokalt. Nej, men det är samma princip. Ja, det är samma princip. Och nu är det ju tre personer, så att vi måste be dem att vara lite korta. De får högst en halv timme, inte en timme som de hade hittills. Nej, så att, och man hoppas ju, vi vill så gärna bjuda in alla som har fått priset innan också. Tänk om de alla kunde komma, men ja, en kommer ju inte, det vet vi ju. Det är dels Maj-Britt Theorin, som just har avlidit. Ja. Och Radha Bhatt som har hämtat priset för Gandhi. Från Indien lär ju knappast kunna komma en gång till. Nej. Och också är det ännu en som har avlidit, och det är vår gamla vän Åke Sandin. Ja. Så att, men det finns ju en som heter Jan Öberg. Vad tror du om honom? Ja, han kan mycket tror väl komma. Han kan komma ifrån Lund, va? Det tycker jag. Det vore väl värt en resa. Vad tycker han har i alla fall inte avlidit. Nej, inte än. Skål, vänner. Skål för den saken, ja. Att vi ännu inte är avlidna och kan skåla för varandra och för freden och så vidare. Mm. Bättre ljus. Ja, det är bra. Ja. 75 år gammal. Den här båten är 75 år gammal. Ja. Den är byggd 1946 och av trä, ek. Och den kräver naturligtvis ett underhåll. Men den har sina fördelar också. Den har en inombordsmotor på 22 hästkrafter, vilket räcker för att driva en båt på 7,5 meters längd. Och idag har man på en liten plastbinge som är 5 meter lång har man 100 eller 150 hästkrafter. Och då åker man fram i 20-30 utan problem. Men det skrämmer slag på havets invånare, både de ovan vattenytan och under. Ännu mer kanske under, därför att propeller och motorhjul, det sprider sig långa sträckor väldigt starkt i vatten. Så att jag tror att ska vi kunna rädda havet så får man trappa ner på denna vilda framfart. Och vi vet ju att till och med valarna ute på Atlanten har svårt att hitta varandra på grund av alla propellerljud från alla lastfartyg som tvingar sig fram i 20 knop. Och det är där det tarvar att vi gör bildar opinion om det, för annars så blir det ingen ändring. Och segla är ju det idealiska. Det hade, jag har vuxit upp i en segelbåt, men två gamla båtar med 75 års ålder, det klarade vi inte att underhålla. Så att därför har vi bara kvar båt. Tyvärr. Men det är mera praktiskt året om. Ja. Men du lägger mycket tid på den här varje år. Ja, det tar ju några veckor att få den i sjödrukligt fint. Skrapa både ovan och under vattnet. Hur ofta åker ni ut så där bara med matsäcken och sitter på en klippa och äter och inte har någon mission? Det varierar starkt. Vissa år, om vi är upptagna med annat, så blir det inte många gånger. Nej.
Och andra år så blir det mer. I synnerhet om vi har släktingar och gäster som gärna vill komma ut på öarna. Så det är svårt att se något generellt så. Men jag skulle ha önskat att vi var ute mera. Så fiskar vi ju lite, men fisket det var en väldigt viktig sak för 30 år sedan. Då kunde vi åka ut utanför Hermanö och öppna havet och dra upp 30 kilo torsk på en halvtimme ungefär. Idag är det fåfängt överhuvudtaget, så vi fiskar inte längre. Men vi fiskar makrill ibland, för de kommer in ifrån havet på sommaren. Så det är väl det enda vi fiskar. Och det blir inte så ofta. Ja, så åker vi ner till Kullholmen förstås, till graven. Olas föräldrar ligger ju där nere i Kullholmen, ja. I den stora familjegraven. Och vi har ansvaret för detta nu för hela året. Och vi kommer ju inte dit när vi inte har båten. Nej. Ja, det är förutsättning. I alla fall, vi tänker på dem också. Och det jag skulle vilja tala med er om nu, det är vad kostar det att göra denna insatsen för fred, folkupplysning och för gemenskapen här i fredsföreningen? Vad kostar det här per år till exempel? Ja, alltså jag vet inte, men den frågan är felställd. Mm. Jag tycker man ska börja och fråga, hur började ni? Berätta, för att jag skulle så gärna också vilja starta något liknande. Och jag vet inte riktigt, och är det pengarna som saknas eller vad är det för någonting? Och då säger vi, nej men det är tron på att det ska gå, att vi vill förmedla någonting, vi har en idé. Och vad gäller kaféet, jag skulle bara ta in det här med kaféet snabbt. Då kom faktiskt folk till oss som sa, vi vill gärna starta ett kafé, men hur, vi har ju inga pengar, hur ska vi göra? Snälla ni, ta inte något lån. Bara starta i liten stil och sen kommer du växa av sig självt och då kommer pengarna också kanske. Mm. Ja, och frivillig arbetskraft. Absolut, ja. Så är det ju. Jo, vi snickrade ju några stolar och bord och bänkar då inför starten. Så det fanns ju plats till 6-7 personer först och sen växte det och blev som bäst 500 på bryggan. Ja, det är så många. Ja. Så det, allting går och man börjar i en organisk skala och växer naturligt efterhand som det hela blir känt. Och men du frågade egentligen om verksamheten i föreningen. Ja, föreningen. Föredragsverksamhet, massa människor som kommer, kaffet som serveras och så vidare. Ja just det, men föreningen började ju innan vi var med själva och de började ju stort. De hade ju ett fredsspel där det var ju säkert en 400 pers inblandad i det hela. De gjorde visserligen också väldigt mycket själv och snickrade och så vidare. Ja. Och fick det att, men de pantade ju också sina hus. Ja. Alltså några av dem som bodde hus. Men du vet att de alla räknade med det. Klart att det kommer att gå ihop. Det kommer massor med folk. Sen var ju inte vädret alla gånger så bra. Så att det gick inte så där väldigt bra ihop. Det kan man säga. Så att det sänkte det hela lite grann först. Man tänkte man hade minst 400 medlemmar med en gång, men det hade man inte. Så att det började sen också ungefär som vi började med kaféet, med små möten, vi hade cirklar där vi försökte lära oss mera och sen så offentliga möten så småningom, men sakta faktiskt. I konkreta pengar, vad handlar det om? Ja. Vad kostar föreningen att köra per år? Idag, när vi har hållit på i närmare 40 år här på Orust, så omsätter vi på föreläsningar och andra program ungefär 80 000 eller lite mera om året. Och de pengarna, de kommer delvis via medlemsavgifterna som är 150 kronor per person. Och sen kommer det genom att vi har ett fredskafé på den lokala lördagsmarknaden i ett ställe som heter Tavlebord.
Och där fick vi väl in så där en 28 000 för året innan vi fick coronan på halsen. Så, och sen så får vi lite stöd från kommunen och ett studieförbund, Census. Mm. Och så är det gratis på lokalen i Henån. Henåns kulturhus. Vi disponerar den gratis, ja, och det är väldigt stor tillgång. Och ni har också sagt att det ska inte vara någon inträde. Men nej. Det är för att folkupplysning ska vara gratis. Eller, ja, eller, just är det, så? Ja. Så är det. Folkbildning ska i alla lägen vara fri. Och därför tar vi aldrig någon entréavgift. Nej. Däremot har vi café där också, med hembakt förstås, av gammal god vana. Det har jag lagt med. Och, det är väldigt, och där står ju så där lite, ja, en liten burk där, så man kan lägga några pengar ifall man har några. Frivilligt. Annars är det också fri naturligtvis. Och det är just poängen. Allt som görs av alla här, ja, inklusive gratis. Ni två, obetalt, frivilligt, ja, samhällsnyttigt, upplysande arbete. Det, ja, man kan säga att det är inte obetalt, utan vi får till och med lägga ut själva, ja, personligen ett och annat. Ja, alla gör så. Skillnaden är ju att om allt det här hade drivits av anslag per år från UD, så hade det aldrig överlevt. Nej, förmodligen inte. Man kan undra. Ja. Mm. Nej. Vi hade behövt skriva sådana redogörelser också hela tiden. Och inte få gjort något vettigt. Nej, just det. Ja. En annan fråga som jag vet ni varmt om hjärtat, det är detta att det ni har gjort i olika sammanhang, det har bara varit möjligt genom att massor av andra människor också har ställt upp. Ja, det får man ju säga. Ja, det måste man säga. Vem är det som ni tycker, liksom, hur kan man formulera det här som att ni har haft en ledarskapsfunktion i många år och så vidare, men den hade ju inte varit möjlig utan att alla andra hade ställt upp och gjort olika saker också. Ja. Vem är de viktiga intressenterna och stödjande? När vi har en styrelse som består av 7 personer och vi träffas rätt så regelbundet och går igenom vad vi ska ha som tema för nästa höst eller nästa vår. Och vem vi skulle kunna tillfråga. Och alla kommer med idéer. Jag säger Pia, jag har precis läst en bok om det. Och det verkar väldigt intressant. Och den författaren kanske man kunde bjuda in. Och så här går det fram och tillbaka. Och det är väldigt givande. Det är väldigt jättenödvändigt. Jag tror att vi har ju... Alltså glädjen att vi är 2, så vi kan ju snacka med varandra hela tiden. Men de allra flesta har bara en ordförande och en som ska hitta på saker och ting. Jag vet inte hur de gör, förstår inte det. Nej. Men vi är alltså då 7 i styrelsen och det är ju ovärderligt, absolut. Men sen är det alla de som skriver breven eller bakar kakorna eller brygger kaffet driver bokföring och så vidare. Det finns ju mycket människor som måste göras. Vi har ju en formidabel kassör. Det är Annika och hon var ju med från början. Hon är den enda som är kvar från allra första början. Va? Mm. Och grundarna. Ja, just det. Och så Håkan. Han är verkligen vårt allt i all. Och era barn, vad jag förstår också, va? Barnen ska vi verkligen inte glömma. Nej. Inte i fredsrörelsen är de gjorde alla medlemmar. Jag vet inte hur många Weber Vanier vi har som medlemmar i rörelsen. Men de handlade framförallt om kaféet. De jobbade ju häcken av sig också. Som. Så de var inte alltid så glada, ska jag be att få tala om också. Det förstår jag ju. Men... Alltså, det är det man står baka klockan 3 på morgonen. Det betraktar jag ju. Nej, men de lärde sig också, till exempel vad gäller det här med solidarisk kaffe som vi sa. Då kommer den lilla barnbarnet som var 10 år kanske och säger: "Åh, mormor, det har kommit en som har beställt osolidarisk kaffe." Hon var mycket upprörd av det. Solidariska för utsaberar man till. Ja. Thank you.
Det finns ju en dimension till, och det har att göra med att ni har ju för länge sedan blivit frilanser, så att säga. Frihåll som frilanser. Det betyder att ni har inte haft det där 8 timmars jobb varje dag, så ni har kunnat göra mer. Hur har det fungerat för er? Ja, det har alltså inte varit 8 timmars jobb, men ibland har det varit 12 timmars jobb. så kan man säga. Ja, det har fungerat. Därför att vi har från början levt sparsamt, tyckt om det och tyckt att det var en mening med att leva sparsamt och bra. Och genom vår verksamhet ute i Indien och Bangladesh till exempel, som svalvolontärer som verkligen bara fick det nödvändigaste från svalorna, så lärde vi oss och även att hushålla även hemma. Så det var aldrig något svårt. Ja, vi vet ju vi vet ju också hur man levde på 40-talet. Ernie växte upp i en total nöd efter kriget. Jag växte upp ganska anspråkslöst här på orten. Ja. Och det var ju då 2 personer som hade telefon och några hade radio och alla hade inte elektriskt ljus. Mm. Så att det går att leva då också. Mm. Ja, och vi hade inte så stora förväntningar på lyx, eftersom vi tyckte att man måste vara solidarisk med dem vi har träffat och levt med i Indien. Och så. Ett rikare men inte lyxigt liv. Nej, just det. Men det var, ibland var det ganska kärvt, ska jag säga. Och om jag skulle åka in till styrelsemötena, för jag var ju ordförande i SKV också i många herrans år, och så hade jag inte pengar till buss ens. Mm. Så att så knapert kunde det vara ibland. Ja. Men vi drog oss alltså fram på att vi blev anlitade som föreläsare i olika sammanhang. Mm. Ofta på skolor, heldagar på skolor. Eller på lärardagar var det då på den tiden då skolorna fortfarande hade pengar till sånt. Och så att vi drog oss fram på en mycket blygsam inkomst. Och så bodde vi ju här i detta huset. Till att börja med gratis. Så länge mina föräldrar levde. Sen så fick vi ju då börja och hålla i ekonomin ordentligt. Hur får ni energi till varje morgon och säger, idag ska vi göra si och så, och nu har vi det projektet och nu ska vi ha en ny föredragsserie och så vidare. Vad håller er igång, även om världen inte ger den energin till fredsarbetet? Jo, nej, men som du sa just nu, så pratar vi ju också väldigt många gånger. Men en sak har vi ju upprepat åtskilliga gånger. Det är vägen som är mödan värt. Jag tror att det var Elin Wägner som sa det. Eller hur? Ja, Gandhi sa vägen är målet. Ja, just. Att det får man se, men det är ingen knapp. Nej, vad heter det? Fix. Quick fix. Ingenting som bara... Nej, om vi kommer aldrig fram till att nu är det fred, nu behöver vi inte göra mer. Det är en process som pågår forever. Det är en process som pågår. Och vad skulle vi göra annars? Det är ju också... Gandhi sa också, det finns ingen väg till fred. Ja. Fred är vägen. Mm. Så man lever på det sätt som skapar fred, och så blir det fred. Alltså det du säger är mycket mer intresserad av att ta de rätta stegen varje dag. Just, då utgår ifrån att så småningom så kommer de rätta stegen att leda till det rätta målet. Ja. Även om det kanske först blir efter att vi fysiskt är borta. Ja. Men vi kanske kommer tillbaka, vem vet, vi ska i alla fall hota med det. Att vi reinkarneras, menar du? Vänta bara när vi återkommer. Vi kommer att spöka för er om som ni inte fortsätter det här. Ja. Tala om för mig, tror ni på någonting? Tror på någonting? Det, alltså, inte bara religiöst mening, men vad är det för principer i livet som driver? Johansson. Ja, det är att försöka göra... Robert Lind i Kramfors, menar du? Ja, just det. Robert Lind alltså är ju... Det är ju att enligt försöka... en viktig inspirationskälla. Det är ju att försöka göra det som känns som angelägnast, det som är viktigast att göra av sitt korta liv på denna planeten.
Åh, det var vackra ord. Mm. Så väcker han mig varje morgon. Vad gör vi idag, min älskade, för den här planeten? Så nej, säger men, han. Nej, men det är också så att... Hur står du hit med honom? Ja, det Annie, kan man få göra. Annie, du brukar ju driva på. Nej. När det är fredag morgon och jag känner mig lite trött så säger du, ja, nu måste vi skynda oss. Nu ska vi vara vid Göksäter och demonstrera klockan 11. Ja, börjar Fridays det. For future. Och så är ni driver på hårt. Ja. Ja. Och du är inte helt oemottaglig. Men mer seriöst, alltså, ja. Är det något stickord till... Alltså, tro inte i religiös betydelse, för jag tror mig veta att ni inte är religiösa i den meningen. Men alltså, är det något ord man kan säga att det här definierar vad vi tror på? Som driver oss. Alltså, du har antytt någonting med engagemang. Det är väl det som vi började med. Ja. Ni började med fred och rättvisa. Och jag började med rättvisa och ekologi. Och sen slog vi ihop det så blev det ekologi, fred och rättvisa. Så kan man säga. Och det är ni helt enkelt tror på. Det är behovet av att skapa en värld där detta är viktigare än pengar och marknad och konsumtion och ekonomisk tillväxt. Ja. Vi tittar mera på vår omgivning nu, ska jag säga. Ett tag var det ju, det var Vietnamkriget och det var alla dessa krig som man gick ut och demonstrerade för eller mot. Och så ropade slagord och gick fredsmarscher och så. Men nu känner jag den där miljön som omger oss, den är ju inte helt opåverkbar, för att to say the least. Att en hänsyn, en mera hänsynsfullt levande, som vi gärna skulle vilja predika om det gick för sig. Ja. Det är ju också så att djuren, ja. Vi har väl en tendens till att ställa krav på vad vi ska se för resultat som är för höga. Ja, alltså att hela världen ska få ändrat sig i vår riktning med nedrustning och ett annat försvar och civiliserad konfliktlösning. Jag tror ju människor som ni har spelat en enorm roll för de som ni har varit i kontakt med. Dels som automatiskt som rollmodeller, men också det ni har sagt och gjort. Böckerna, skrifterna ni har gett ut, de tusentals människorna som har varit på de möten som föreningarna har arrangerat. Alltså det är något som inte går att mäta. Nej, man kan inte mäta den opinionspåverkan, den tror på något annat, den inspiration. Ja. Och i den meningen så tror jag att ni har haft enormt inflytande. Ja. Men det är inte mätbart. Nej, vi förväntar oss ju inte det direkt. Men du, häromdagen så pratade Ola med en kvinna uppe i Norrland. Och hon beställde vår tredje skrift. Några ex av det. Ja, hon ville ge bort dem sådär. Hon sa, jag ska säga er alla era skrifter. Jag läser dem om och om igen. De är min bibel. Wow. Ja, vi är profetiska. Alltså det är inget tvekan om att här talar vi inte längre om tro. Här talar vi om att vara profet. Tala om tro, alltså vi blir helt förstummade. Ja, visst är det underbart. Jag får hoppas ni har kikat ett par extra gratis exemplar. Ja, hon säger det till andra. Nej, men vi får ibland beställningar på 20 ex av våra skrifter. Det är roligt. Ja. Då känns det ju som att någon värderar vad vi skriver. Angelica. Och det är inte så konstigt egentligen, därför att det skrivs och talas så lite i media om dessa frågor. Det endaste som man får höra det om det stora hotet ifrån Ryssland och Putin. Och nu är det mer och mer Kina som hotar. Ja. Och att västmakterna, så att säga, NATO-alliansen, USA i spetsen, har mördat över 2 miljoner människor på de senaste 17-18 åren. Och det är det som får media uppmärksamhet. Ja, och det sägs inte att det är något förkastligt, utan det är väl snarare så att det är i sin ordning att det sker. Varför tror ni, alltså, som jag, att fredens diskurs har försvunnit? Alltså, när hörde vi senast ordet fred och nedrustning på tv? Ja. Eller en expert som vet någonting om de frågorna blir intervjuad? Samhällsdebatten handlar inte om solidaritet. Andra ord så har det försvunnit. Men vad tror ni har hänt? Vet du vad, jag kommer tillbaka till det som du sa förut.
Hur var det ut när vi började så att säga? Hur många stenciler drog vi inte halva nätter igenom? Och hur många möten var nödvändiga för att få ner någonting på ett papper? Och hur sakta gick de där skrivmaskinerna som man hade då? Men det var ett mera påtagligt arbete och fler var involverade i detta arbete. Nu är det så man tar sin mobil och man slår upp någonting och vet du inte när kan det för att slå upp här va? Så har det det. Men går det in här? Jag vet inte. Alltså någonting saknas i detta fredsarbetet som i så många andra områden också. Föreningsarbeten. Överhuvudtaget är det någonting som har med det praktiska, med det direkta att göra. Och vet du vad? Då tänker jag på denna corona nu. Vad mycket mera ont den gör i det långa loppet. Vi har redan blivit allmänt, känner man att det är, alltså man har ingen geist längre. Så många tappar ännu mera geist än vi som ändå så mycket hade så mycket. Men just att vi kan inte gå ut, vi kan inte träffas, vi kan inte gå ut med banderoller och skrika lite grann på möten och eller hur? Eller har vissa fredsmarscher eller något? Ni har absolut alltid byggt på det personliga mötet. Ja, visst. Och jag har aldrig hört så många som säger att de är så ensamma. Jag tänkte, men människa, ta det samman. Alltså, du har ju grannar eller så. Nu kan man inte ens säga det, för man ska inte träffa sina grannar. Därför att, för coronan. Så att det är någonting väldigt, jag hoppas att vi kommer tillbaka snart. Man kan säga så här, att det är en stor fördel att det har hänt. För då är det också någon som kommer fram till hur viktigt det ni gjorde var. Och därför kommer så snart coronan är borta. Kan så kommer föreningen och ert arbete att flyga iväg igen på ett nytt och intensivt sätt. För folk har saknat de där möten i Henåns kulturhus. Jo, det är sant. Vi träffar folk ibland när vi åker och handlar. Och det är mera sällan. Och Ola går in i affären och handlar som det var förut nu. Och jag sitter kvar i bilen. Eller jag går ut i alla fall, ställer mig försiktigt med avstånd. Så, men då kommer det och hej, och när är vi nästa möte? Vi längtar efter det. Så. Så att visst, jag tror att vi efterlängtade ut den synpunkten också. Eftersom det fanns något etablerat tidigare. Nej, naturligtvis. Om det inte fanns något så kanske inte är något att längta efter. Nej. Nej, men det är ju det. Men har gjort kontinuitet. Det som vi också upplever som en stor förändring idag, det, och att det inte skrivs i media om grundläggande fredsfrågor och någon slags filosofisk inställning, det är ju det att det har etablerats en självbild, att vi har alltid rätt, vi är alltid bäst och vi behöver inte ifrågasätta något. Vi i väst är bäst. Och alla i öst är obskyra och diktatoriska och har fel. Hotfulla. Ja, så att därför denna etablerade självbild, den har vi skrivit om nu i det senaste utav våra häften. Och den ställer till väldigt mycket. Va? Vi hade en positiv självbild på 70-80-talet med socialdemokratin och deras, som vi nämnde förut, positiva fredsarbete och sociala ansvar och allt det här. Men mycket av detta har ju försvunnit i den allmänna nyliberala ekonomin där marknaden ska lösa alla problem. Även de problem den själv har skapat. Och det är en väldigt absurd situation vi har hamnat i. Och därför så fredsarbete är ju viktigare än någonsin. Vi måste på något sätt få igenom en röst. Men vi famlar faktiskt också lite grann efter hur ska vi framställa detta som konstruktivt och möjligt framförallt. Möjligt för fler att delta och känna sig delaktig i. Inte bara gå på ett möte där en Jan Öberg som håller ett fantastiskt föredrag. Och sen kan man applådera, man så dricker man kaffe, sen går man hem och sen är det glömt. För fan, säger jag. Glöm inte. Men hur säger vi det utan att säga för fan? Nej, men alltså kontinuiteten har ni ju byggt upp. Vad sen människor gör av det, det kan man ju inte styra. Nej, det kan man alltså, kan inte. Det är ju också med alla rörelser att de har ups and downs och inspiration. Och sen man kan väl säga också om organisering.
Och så vet ju inte egentligen vad de gör när de kommer hem. Nej. Man kan ju säga det att vi har gjort vår del. Sen får de andra ta ansvar för sin del. Så är det. Hur tror ni världen ser ut när ni fyller 100? På gott och ont? Positivt och negativt? Jag vet, det är jag som fyller 100 först, vet du det? Ja, och fram till dess jag fyller 100 då så hinner det ju hända mycket på det, de 5 månaderna. Ja, ni skriver några böcker till och sånt. Ja, det är katten alltså. Ja, det ser hotfullt ut måste man ändå säga. Ja. Med det. Hotet mot klimatet som blir ett hot mot oss själva. Ja. Man kan säga att det är den här bumerang-effekten. Ja. Som man bäddar får man ligga, andra sådana ord. Va? Mänskligheten har övertrasserat planetens resurser och fortsätter att göra det obekymrat som det verkar. Ja. Och då blir det ännu mer absolut outgrundligt, omöjligt att förstå hur man kan ge så mycket miljoner, ja miljarder, åt försvaret. Och det ska bara öka nästa år. Hur många mer? Det sa vi igår. 22 miljarder från 45 till, miljarder kanske, till 90 miljarder. Ja, något sånt va? Ja, på fem år. Men fattar du? För vad? Vad var det? Ska vi skjuta med kanoner mot miljön? Eller hur har de tänkt sig? Och även om de vill skjuta mot ryssen så sitter han ju i samma dilemma. Och ryssarna för tillfället använder mindre och mindre per år på upprustningen, som för tillfället bara är 8% av NATOs militärutgifter. Så det är hela den här... Detta bevakas dock aldrig av media, eftersom de är mera intresserade av det hotfulla bilden. Ja, alltså ännu mer en känsla av ett behov av att gå en ny fredsmarsch. Men nu kan man ju, man ska ju helst inte gå över några gränser överhuvudtaget, nej. Och hur skulle det se ut om vi nu lanserade en ny fredsmarsch till Moskva, till Leningrad, till Moskva, till Minsk? Man behöver inte flyga, man kan faktiskt ta båt och så vidare. Och kanske skulle det kunna bli möjligt, för att vi behöver träffa de här som de alla talar så illa om. Ryssland, vad är det för den här hemska typen där? Jag vill träffa de här typerna. Ser de ut som vi eller har de... De vi ska kunna döda om nödvändigt. Ja, det är liksom det jag vill åtminstone veta var jag ska sätta kulan. Nej, men ta bort det där löjliga. Men i alla fall, man blir förbannad. Alltså jag blir jätteförbannad ibland, eller hur Ola? Ja, han är mera den där filosofen som säger, men lille vännen, det ordnar sig. Ser du honom? Nej. Nej. Men allting utmanar ju i ett val. Ska vi måla upp den andra parten, det andra landet, som en fruktansvärt hotfull kraft som när som helst kan... anfalla oss. Eller ska vi måla upp det som att det här är vårt grannfolk? Ja. Det är dem ska vi ha goda kontakter. Ja. Vi ska ha fullständigt utbyte med handel och allt annat. Och skapa ett ömsesidigt beroende av ett fredligt tillstånd. Ja. Där varje felsteg blir en till nackdel för bägge parter. Ja. Ja, men det alltså, miljöhotet är ju så överhängande så att inte, om inte detta har gått hem i alla länder då blir man ju verkligen mörkrädd. Samtidigt med att ni nämnde ju igår du Ola Borgström tidigt 60-tal och Rachel Carson och så vidare. Alltså den frågan som jag egentligen skulle vilja höra vad ni tycker om, det är denna fråga: fungerar demokratin när vi behöver göra väldigt snabba, stora förändringar? Därför att vi har vetat i 60-70 år, och sedan mer kommer romklubbsrapporter, hela ekologi- och miljörörelsen, de gröna partierna, och expertrapporterna, det har inte saknats dokumentation för att vi måste ändra hela det ekonomiska systemet och förhållandet till naturen. Ändå har vi inte gjort det. Och då är frågan, är det något vi egentligen i den västliga världen som är bäst borde fundera rejält över, nämligen är vårt beslutsfattande, vår förmåga till förändring?
Är den för långsam i den demokratiska processen? Så långsam så vi kanske förstör klotet innan demokratin har satt in förändringar. Hur ser ni på det? Risken är väldigt stor att det inte finns någon beslutsförmåga. Och det beror ju i sin tur på att det finns en... Vi talar om att vi har demokratisk process. Men eftersom den ekonomiska processen aldrig ifrågasätts, den är inte demokratisk. Nej. Utan den handlar om konkurrens och vinster och så vidare. Så att den ingår ju inte i det demokratiska systemet. Och tack vare det så kan man inte fatta avgörande beslut om hur ekonomin ska bedrivas. Och där är ju skillnaden stor mot de som vi kallar diktaturer. Där till exempel i Kina finns en lokal demokrati, men på toppen en beslutsförmåga som kan styra alltihop, även kapitalet. Mm. Och det har vi inte. Där har inte demokratin någon makt här hos oss. Så att, och vi kan ju se att det har lett till goda resultat. I Kina har ju mellan 600 och 800 miljoner människor fått en levnadsstandard som de kan leva på grund av detta. Så avsikterna med de diktatoriska besluten, så att säga, avsikterna är ju då avgörande. Ja, ja. Det ska inte vara för några få människors vinst, utan för alla människors vinst. Ett samhällskontrakt. Ja, ett samhällskontrakt. Det var ett bra ord. Och det skulle vi behöva i den demokratiska världen, ett samhällskontrakt. Det ska inte någon kunna ta makten för sin egen vinning. Och för alla andras försakelser. Är det individualismen i västvärlden som står i vägen för oss själva? Alltså detta att människor tänker väldigt mycket på hur kan jag få mest möjligt ut av det ekonomiska eller maktmässigt? Där andra kulturer också historiskt sett har tänkt mer på gemenskap och kollektivism. Jag tänker ju på det här med miljöhotet nu som ett verkligt hot. Ska vi har stått i ett års tid varje fredag utanför Jöksäter som Fridays for Future och lämnat ut lite små lappar och små sentenser som vi har hittat på och tänkt hur ska vi kunna väcka folk som går förbi där. Och det var ju så sorgligt. Det var så sorgligt att erfara att ingen ville ha ens våra lappar. Jo, och några. Ja, några. Inte så många som ni hade hoppats. Men alltså detta, hur ska vi från fredsrörelsen, hur ska vi tala med vår omgivning, med folk? Att säga att det är inte 5 minuter i 12, det är 2 minuter i 12. Utan att vara domedagsprofeter, för det vill man heller inte göra, då går folk absolut förbi. Nej, det är alltså helt enkelt svårt. Det balansen. Är väldigt, en väldig balansgång, verkligen. Och man måste se lite grann vilka man kan skrämma till att göra någonting. Mm. Och vilka man ska tala väl med och vilka ska man tala försiktigt med. Och ibland säger jag... Fan, det är inte tid att vara försiktig här nu. Det är pang på här nu. Hör sen. Alltså så känner jag ibland. Ja, just det. Men när vi står där och en och annan stannar och det är oftast någon äldre kvinna eller äldre herre. Och sen kommer det också några medelålders som anser sig redan veta bättre och därför diskuterar med oss. Och sen så har vi då barnfamiljerna och ingen är mera ängslig än dem. De går förbi och skyddar sina barn på utsidan ifrån oss. För att de vill kanske att inte barnen ska bli medvetna och oroliga över detta. Ja. Men det är ju barnen som ska ta hela stöten i framtiden. Om inte vi. Om inte vi gör det. Ja. Så därför så måste väl barnfamiljerna börja engagera sig i detta. Ja. Eftersom det är deras högsta önskan att barnen ska få det bra. Mm. Mm. Så det är en motsättning där som är väldigt svår för oss att acceptera. Att just de som mest behöver det är minst villiga att
ta itu med det. Och det gäller ju också viss mån fredsarbetet. Det är, alltså, unga människor är mest engagerade i just miljöfrågan, ja, just om de är intresserade av mänskliga rättigheter. Ja. Men det är ju lögn att få, ska vi säga, folk under 30 idag till att göra det man gjorde på 50-60-talet, mm. nämligen att protestera mot det faktum att vi, utan att måla fan på väggen, så kan vi alla vara borta i eftermiddag i ett krig. Av någon idiot eller en teknisk missöker eller någonting sånt. Vi lever hela tiden med detta. Att livet kan vara fruktansvärt kort. Därför att någon olycka händer med dessa förfärliga vapen som jag inte skulle vilja lägga i händerna på någon individ. Alltså detta med att spela Gud och kunna besluta mänsklighetens framtid, det är ju något som också är nytt. Nämligen i och med att kärnvapnen kom in i världen i 45. Mm. Och det leder också tyvärr till att en del säger, ja, det är ingen idé att göra något för det är redan kört. Och då har man gett upp hoppet om mänskligheten överhuvudtaget. Och då tänker de inte på kärnvapen utan på miljön faktiskt. Både och. Man kan ju diskutera hur rimligt det är att folk är engagerade i en långsiktig miljöfrågeställning om de inte har någon intresse för vad som kan hända imorgon. Alltså, det är också tidsperspektiv. Ja, det är så. Om detta helvete med kärnvapenkrig och misstag till exempel händer, så är det liksom likgiltigt att vi har gjort mycket aktivitet för miljöfrågorna eller för klimatförändring. Därför det är trots allt en längre process än kärnvapnens verkan. Den kommer att vara väldigt abrupt. Ja. Så att på denna allvarliga fråga har vi inget riktigt bra svar. Vi famlar och vi prövar vår hjärna, och vi, i synnerhet då när vi stod varje fredag, tänkte hur ska vi formulera det på ett annat sätt så att man kan locka ett intresse eller en vilja att börja prata med oss eller så. Och vi har alldeles sällan varit så nedslagna som när vi åkte hem efter denna en timme framför Götsäter. Och då måste vi säga en sak om våran vän Jens, som gör våran hemsida, fredsrörelsens hemsida, den har vi inte pratat om, den är ju formidabel. Alltså, och det gör ju Jens och hans fru i Vännäs, som ligger nära Umeå. Och de har nu, jag vet inte hur, ett flertal år redan, sen Fridays for Future kom egentligen, har de stått där varje fredag, hela tiden, i ur, i skur, i snö, slask, allt. Och utvecklat den rörelsen så starkt. Så de har gått in på kommunen, de har bett att få alla dessa, deras miljöprogram och allt att lusläst och skrivit motioner och arbetat verkligen, inte bara då på fredag genom att stå där. Utan, och de gör ju våran hemsida, fredsrörelsens hemsida, formidabelt fint. Men de har ju också Karin Uta som skriver protokollen från våra möten. Referaten av våra föreläsningar som läggs ut på nätet och som alla kan ta del av. De som inte var där också. Jens, vår vän i Brån utanför Vännäs. Ja. De har ju bildat en organisation i Umeå, och det är ju en studentstad. Det kanske är lite lättare där. Ja. Men de gör detta i namn av Extinction Rebellion. Plus Fridays for Future. Och Fridays for Future är ju så att säga ett tema. Som vi också har. När jag har suttit här och lyssnat på er, så finns det en formulering hos George Bernard Shaw som jag tycker spontant passar väldigt bra på det ni sitter och säger. Han säger någonstans, har jag läst, att de flesta människorna tittar på världen som den är och frågar varför. Det är det vi har suttit och gjort. Men vad vi borde göra mycket mer av, det är att se på världen som den skulle kunna vara och fråga varför inte.
Mm. Och det är liksom det kritiska, ja, precis. Mörka perspektivet, men också att det finns ett ljus framöver som vi bör arbeta med för att kunna skapa det. Elise Bolling har ju sagt detsamma som ni vet med drottningen av fredsforskningen, kväkare och fört i Norge på sin tid, men levt i USA. Nu är hon ju tyvärr för många år sedan avliden. Men hon sa alltid det här, om inte vi kan hitta, if we cannot imagine, om vi inte kan föreställa oss en bättre framtid, så får vi aldrig människorna att jobba för den. Nej. Och det jag tror är så oerhört viktigt att göra, det ni har gjort så intressant, det är att ni har alltid tittat ett brett på freden, inte bara frågan om vapen och nedrustning, men om hela samhället, sättet vi opererar, ekonomin, miljön, det har varit en del av det hela, ett holistiskt begrepp om ni vill. Och det andra är att jag upplever att ni alltid har talat om den positiva framtiden. Det är i viss mån det som driver er också. Ja. Och det tycker jag är fantastiskt roligt. Och det är helt avgörande att ni fortsätter ungefär 70 år till. Jag tror att i vårt undermedvetna ligger också det här som en gång präglade arbetarrörelsen. Att de arbetade för den positiva framtiden. Just för allas bästa. Ja. Hur det är idag kan man bara fråga. Ja, då, då saknades visionen om din nästa samhällsutveckling. Och Palme kom tillbaka. Jag tror det är P.O. Enquist som har sagt att socialdemokratin är ett parti som inte längre har en historia att berätta. Alltså i betydelsen att man har segrat sig till döds. Man har inte drivet längre. Till att också dra in hela världen och de internationella frågorna är ju helt borta. Alltså det är ju inte en del av det. Jag minns när jag för några år sedan höll ett föredrag på en partimöte i IKEAs center. Och då skulle jag tala om EU och freden. Och då sa jag att det gör jag på en betingelse. Det är att jag får tala lite om mitt möte med Olof Palme som jag träffade två gånger. Och vad han stod för, hur han tänkte och så vidare. Och det andra var då att jag skulle tala om EU och så vidare. Jag talade om alternativ och icke-våld och allt det där. Och då var det stora fackförenings, alltså stora i kroppen, stora äldre fackföreningsmän som kom upp. Mm. Och en av dem hade tårar i ögonen, så sa han, jag vill skaka din hand, för idag har du påmind oss om att vi en gång hade en utrikes- och nedrustningspolitik. Mm. Och sen kom det några tjejer från ungdomsförbundet och sa, vi från Lund, du måste komma och tala med oss en kväll så vi kan komma dit. Ja, men alltså, det är intressant det här. Visionslösheten, den tror jag inte bara är socialdemokratisk eller svensk. Den är västlig. Ja, just det. Det är väldigt svårt att se någon i västens politiska miljö som säger så här, den här vägen ska vi gå de nästa 30-40 år. Jag tror om du frågar en genomsnittspolitiker i västern eller Norden idag, vad vill du att ditt samhälle ska vara om 30 år? Så blir det väldigt suddigt och väldigt bla bla bla. Ja, därför att det är redan perfekt och det är vi är bäst i världen. Det är livsfarligt att vara nummer ett. Men du, alltså när du säger att de ville få dig att komma och prata, då kommer jag ihåg att jag höll ett tal en gång i Göteborg på, ja, jag vet inte vilket torg, kanske Gustav Adolfs torg eller någonstans. Jag höll ett tal i alla fall i fredssammanhang och så kom de fram sen, några ärrare, hör och häpna. De ville att jag skulle komma till dem. Fattar du? Jo, du. Kommer du ihåg? KPMLR. Ja, stora i Göteborg på den sidan. Ja. Ja, men det är härligt. Det kommer alltid att behövas. Då, då presenterade Frank Baude. Är ni med orden. Kamrater, idag har vi besök av en fredskvinna. Det händer inte varje dag. Verkligen inte. Ja, det var inga kompromisser där. Nej, det var raka det språk. Raka puckar. Ja. Så här vill jag säga tusen tack för delvis alla era svar, men också vårt lilla samtal om det här. För vi har ju känt varandra i nästan 40 år. Ja. Och det är jag oerhört tacksam för, ska jag be för att tala om. Och inte bara det, men också tacka er för allt det ni har gjort tillsammans med andra människor och fortsätta göra. Det är väldigt imponerande att man inte ger upp. Mm. Formerna kan förändras, tempot kan förändras,
Men det man har trott på, det lämnar man inte så där bara där händer det är lite motstånd. Så. Nej, det är sant. Tusen tack till er båda. Du, får vi säga tack detsamma till dig. Ja, för att du är vår stora idol. Nej, det får ni inte. Nej, det får ni inte. Nej, men, ja, men att du kom hit, du gjorde det mödan och gjorde det där arbetet. Eller ja, med det oss. Ska, ja, absolut. Ja. Det var det minsta. Men tack. Också skönt att ha någon fredsforskare som man till 150% litar på och vars ord det alltid kan vidarebefordras. Inte. Jag litar bara till 98%. Nej. Och det ska övertyga honom om just felande. Resten är den man i Kramfors, va?